Mycket elever, mycket tumult, men när jag kommer lite längre fram så ser jag den här eleven stå med en kniv i handen och hota två andra elever. Det jag gör då är att jag går fram, ställer mig lite framför den hotade eleven, halvt framför, och försöker få eleven som hotar att lugna ner sig och be honom att släppa kniven. Han lyssnar inte så mycket på mig. Han vänder då, han byter position på sin hand och kniv och gör hugg i luften. Och de här huggen är vid sidan av mitt huvud. Och säger då till den andra eleven att tror du inte jag skulle våga? Och det är då jag väljer att putta bort hans hand där han håller kniven. Och då gör vi en inrymning. Vilket då är att elever tillsammans med personal låser in sig i sina klassrum. Drar ner persienner, sätter sig på golvet och väntar på att polis och det ska komma. När jag tänker tillbaka på den här händelsen så har det lagt sig väldigt mycket. Jag är ändå väldigt tacksam och glad över hur det faktiskt gick och att det blev rätt väg för både oss alla som var inblandade och att han fick sin dom.